tycker att det är mycket historia bakom liksom. Alla fordon har någonting att berätta om sig, och det tycker jag är väldigt roligt att bevara en del av historien. Utifrån sett så ser gården ut som vilken gård som helst. Men efter en närmare titt runt om i skjul och på logarna så visar det sig att här finns ju fordon till en hel pluton. Samtidigt som man förstår att det finns ett oerhört militärt fordonsintresse hos Tom. Så vi tar dem från början. Ja, jag är ju intresserad av mycket äldre fordon och bandfordon och jeepar och sånt. Så jag har ju bland annat två stycken Studebaker bandvagnar från andra världskriget. Varför köper man på sig en sån? Historiskt värde. Man vet att den var med och mycket historia bakom sig, och det är roliga leksaker ute på vinterhalvåret helt enkelt. Mm. Vad kan du berätta om den här gröna som står närmast här då? Den här gröna är ju då totalrenoverad. Jag har bytt motor. Jag satt in en Volvo rak sexa med automatlåda. Jag har svetsat upp all rost. Totalrenoverat hela banden på den. Så att den går riktigt bra faktiskt. Det är 70 km i timmen gör så att. Och det är betydligt mer än vad originalet gör. Det är med originalmotor och sånt. Mm. Finns det några detaljer på den du kan visa oss? Ja, vi har ju då en modell större antenn då. Den är ju inte original, men det är ju för att kunna ha sambandsutrustning om man så vill. Då, liksom. Och det har du eller? Inte just nu, men jag har så man kan montera in sambandsutrustning så att. Kan vi köra samband när vi kör med flera fordon på vintern eller sommaren. Så att. Mm. Vad finns det mer för finessen på det då? Du har passagerare, antal tre säger jag. Ja, det är tre passagerarplatser bak då. Och det har jag tagit dynorna från gamla försvaret, Volvo Varp då. Som passade väldigt bra till det här ändamålet tyckte jag. Så att. Och även samma att jag har framstolen här från en Volvo Varp. Och sen är det inte så mycket lyx på de här, utan det är mest att funktionen är det viktiga. Så att. Hur kör man de här? Det är ett spakbroms då, så att du bromsar på den sidan du ska svänga mot. Och så har jag monterat så jag har då automatlåda och manuell hög och låg på den. Mm. Är det inte lite svårt att manövrera den i snabba hastigheter? Det går faktiskt bättre än man tror, så man får vara lite försiktig på spakarna när man kör snabbt så man inte gör någon allt för tvärsväng bara, men det flyter på väldigt fint. De här knapparna som är här, vad står de för? Här har vi då startpanelen. Och sen har jag då varvräknare, vattentemp, oljetemp, oljetryck och laddning. Samt på och av på belysningen fram på den. Mm. Man besiktar inte sådana här fordon va? Det här är registrerad då som en lätt terrängvagn. Och då när den väl är registrerad då behöver du inte besikta sen. Utan det räknas i stort sett samma som snöskoter. Så att du brukar köra på snöskoterlederna på vintern och sånt där. Så att. Du får köra i princip överallt på vägar då? Ja, där jag får köra snöskoter får jag köra. Så jag får ju köra väg kortare sträckor för att korsa hinder och exakt samma som för snöskoter. Mm. Hur många hästar är den sån här? Den här ligger på 136 hästar. Fast det tar det fram i princip överallt i riktigt jobbigt terräng också. Ja, den här tar det fram riktigt bra med den raka sexan, så är det ett bra vridmoment igen. Så att. Jag kommer ihåg sen bandvagnarna i lumpen, då kunde man även köra på vatten med. Den här originalt så flyter den här, men nu gör han inte det för han är inte tät i packboxar och liknande så att. Det blir inget test med den på vatten. Vi kör inte vatten den här gången med. Alltså. Okej. Vad är tjusningen med att köra bandvagn? Friheten att ta sig fram överallt. Och hinder i vägen som vanliga bilar absolut inte skulle ens få tanken att köra över. Vi kör den här över som går i lite smågrus bara. Det där är ju inte en vanlig bil kommer över direkt. Nej, det är lite svårt att komma med en bil, men jag har ju inte friheten att ta mig vart jag vill i stort sett med den här. Så. Ja, det fina med att köra bandvagn är då att det är väldigt lågt marktryck. Så att naturen tar väldigt lite skada. Och så kör man ovanpå snön så blir inga märken, det blir inga biverkningar alls. Bandvagnar har ju själv åkt i lumpen, så komforten vet jag, den är bra. Värmen är ingen fel på heller. Ja, det blir mycket värme från motorn och så det är bra värmeutveckling. Det är med benen att man fryser inte. Är det något ställe du minns att du har varit på som har varit extra roligt? Ja, jag var uppe i en stuga som vi har uppe på ett berg här. Det är lite mer avancerad körning och det tycker jag är jävligt roligt. Så. Men det roligaste tycker jag är ju själva farten. Och 70 km i timmen kanske inte låter så där speciellt snabbt.
Men ju mindre vägen är, desto snabbare känns det som det går. Och här kommer ett stycke kärlek som avslutning. I nästa avsnitt av Jeep Tom ska vi bland annat syna den här vita bandvagnen. Missa inte det.